Hej, Håkan här. Det första som händer i Bibeln, det är att Gud talar. Du har texten här. I inledningen av skriften, i begynnelsen skapade Gud himmel och jord. Jorden var öde och tom och mörkret var över djupet. Och Guds ande svävade över vattnet och Gud sade, var det ljus? Och det blev ljus. När Gud talar så talar han sanning. Det blir som han säger. Gud kan inte ljuga. Han är ett med sitt ord. Man kan till och med säga att han är ordet. Det kan tyckas lite mystiskt kanske, men det är precis på det sättet som aposteln Johannes börjar med sitt brev. Han inleder på samma sätt som skriften inleds. Här har du den texten. I begynnelsen var ordet och ordet var hos Gud och ordet var Gud. Han var i begynnelsen hos Gud. Allt blev till genom honom och utan honom blev ingenting till av det som är till. I den här översättningen så står ordet med stort O och ordet omtalas som han och det har sin förklaring. När jag läser vidare i Johannesevangeliets inledande kapitel så står det i vers 14 att ordet är ingen mindre än Jesus själv. Ordet som blev människa är Jesus Kristus. Och faktum är att de där två första orden som vi läste ifrån första Mosebok i begynnelsen, som kommer igen här, det kan på hebreiskan också översättas med genom förstlingen. Och det är precis så som aposteln Johannes förstår det hela. Gud skapade genom ordet, genom att tala, genom sin son Jesus Kristus. Aposteln Johannes är inte ensam om den där förståelsen, utan det är den kristna förståelsen. Aposteln Paulus skriver på samma sätt, jag tar fram här, i Kolosserbrevets första kapitel, verserna 15 till och med 17. Här sägs det om Jesus att han är den osynlige Gudens avbild, förstfödd före allt skapat. För i honom skapades allt i himlen och på jorden, synligt och osynligt, tronfurstar och herradömen, härskare och makter. Allt är skapat genom honom och till honom. Han är till före allt och allt hålls samman genom honom. Hebreerbrevets författare skriver också på det sättet i sin inledning av sitt kapitel. Där står att läsa, i forna tider talade Gud många gånger och på många sätt till fäderna genom profeterna. Men nu i den sista tiden har han talat till oss genom sin son. Det är alltså tydligt att det skrivna ordet inte täcker fullheten utav det här begreppet Guds ord. Guds ord är mer än det skrivna ordet, mer än Bibeln eller den heliga skrift. Det gör att det inte är alldeles självklart när vi talar om Guds ord att det omedelbart syftar på Bibeln. För Gud kan tala på många olika sätt, genom sin skapelse, genom andra människor eller genom andra händelser. På hebreiskan så heter Guds ord Torah. Det där hebreiska ordet översätter vi i våra översättningar med lag. Men lag är ett för snävt begrepp, för Torah är större än bara lag. Ordet syftar på hela Guds undervisning, Guds vilja eller Guds instruktioner till oss människor. Och de kommer till oss både muntligt och skriftligt. Faktum är att det muntliga kom före det skriftliga. För det var det muntliga som skrevs ner. Jesus skrev själv aldrig några texter. Han är ordet, tilltalet till oss. När vi läser om kyrkans utbredning i Apostlagärningarna, då kan det stå så här att Guds ord hade framgång. Då syftar ju det på apostlarnas förkunnelse. Förkunnelsen som kommer på en gång från Gud men också från apostlarna. Och i Apostlagärningarna 6, 2, verserna 4 och 7 så står det
Det är apostlarna som säger, det är inte bra att vi försummar Guds ord. Och det står, vi ska ägna oss åt ordets tjänst. Och i vers 7, Guds ord hade framgång. Och det här är förkunnelsens hemlighet skulle jag vilja säga. Nämligen att den kommer som ett Guds tilltal till oss människor. Så Guds ord stannar inte vid att vara ett språkligt fenomen, utan det är en ontologisk verklighet, en andlig verklighet med kraft. Det finns ett uttryck i Galaterbrevet kapitel 1, vers 7 som jag har ägnat särskild uppmärksamhet. För där står nämligen i Bibel 2000 att några förvränger evangeliet om Kristus. I folkbibeln så står det emellertid, det är några som vill förvränga Kristi evangelium. Båda de där översättningarna är riktiga. Saken är den att det grekiska språket här använder sig av en genitivform som antingen kan vara objektiv genitiv eller subjektiv genitiv. Och översättaren måste då välja. Och skillnaden är att i det första fallet så handlar evangelium om Kristus. Det vill säga Kristus är objektet. I det andra fallet som du har här framför dig nu i texten från folkbibeln så står det Kristi evangelium. Det vill säga Kristus är subjektet. Evangeliet kommer från honom. Båda översättningarna är som sagt riktiga, men den här andra fångar det som jag försöker säga med den här videon. Jag vill ta fasta på det att förkunnelsens, undervisningens och vittnesbördets subjekt är Herren Jesus själv. Det är Gud som talar till oss. Och därför kallas vi som är förkunnare och vår tjänst för verbi divini minister, Guds ords tjänare. Det är bara Gud själv som kan tala till oss människor på ett sådant sätt att våra liv förändras, växer, mognar och bär frukt. Här tillgiver Gud sin välsignelse. Tack för att du tittade och välkommen åter.